och förmodligen stora delar av i alla fall södra Sverige, kanske större delen av Sverige, badar i sol just nu. I alla fall här är det ju ett fantastiskt eh, väder. Vi var i Växjö igår, Fredrik, och ja, varmt var det där med. Jag tror, tror vi klockade upp 28 grader eller något sånt där. Eh, så att man har gått in i semestermode och, och Anders har fått, om man, om man tittar på videofiden, Anders och robotar har fått eh, på sig alltifrån parasoller till badkläder ser det ut som. Precis. Mm. Jo, det var bra varmt i igår kan jag säga. När vi befann oss där i mörkaste Mordor. <laughs> mm. Nej då, det är väl inget fel på Växjö. Eh. Vi sköt ju, det är ju inte måndag idag, det är ju torsdag och jag sa det, jag känner mig lite så såsig idag. Veckan börjar lida mot sitt slut och det är mycket som har hänt denna vecka. Och vi tänkte väl sammanfatta lite, vi valde ju att pausa eh, inspelningen. Vi släppte ett avsnitt med mycket kring i måndags istället som vi spelade in förra veckan så det kan man ju titta eller kanske ni har tittat på. Men det hände ju någonting i eller det var annonserat att hända något då i måndags kväll och det var ju att det var Apple event eh, på gång på andra sidan pölen och vi sa väl att vi avvaktade där för eh, det är ju lite spännande att se och man kanske tänker sig att Apple borde släppa någonting som i alla fall om lite i AI AI-grytan. Det blev det inte mycket med, men det, det hände ju massa annat. Um, nämndes ordet AI överhuvudtaget i det här Apple-eventet i måndags? En men, nej, gång. jag tror inte det. Transformeringsmodellen ja. tror jag nämndes. Precis, som maskininlärning det det kanske. Ja. Uh. Um, tittade ni på det där eventet? Ja, det är klart jag gjorde. <laughs> <laughs> ja, vi satt faktiskt bänkade hemma också. Jag fick springa till grillen då och då, så att jag missade några, kanske några små bitar ibland. Men, men i det stora hela så såg jag också på allt. Mm. Är, är det ens värt att nämna någonting annat än att gå rakt på sak och prata om kanske One More Thing? För det var väl det som var det intressanta, eller? Men det, var ju ja, det var kul det var att de öppna. hade One More Thing. För det har ju inte, det har inte riktigt varit One More Thing på ett tag här nu. Så att, jag vet inte vad var senast kul. var, var det Apple Watch kanske? Eh, för ett drygt, eller drygt, knappt tio år sedan, något sånt där. Ja, så kan det vara möjligtvis. Men, ja, men jag tycker nog att vi kan uppehålla lite grann där innan vi går till One More Thing. Eh, om inte annat ska vi väl ta One More Thing i slutet av våran podd, det är, så. Det, är det är väl så det funkar. <laughs> ja, precis. Ja. Ja, men jag vet inte vad men, det är så mycket, det, var ju lite, det är som vanligt Anders, du sa det här innan. Eh, 20% tunnare, lite sådär. Ja. Lite mer batteritid, lite fler pixlar. Ja, men alltså, jag tänker den spaningen du gjorde för ett tag sedan Johan, eh, därmed att eh, Apple går mot privacy och Apple mm. då liksom mm. går ett annat spår. Det också, jag tycker att i det ljuset så kan man se en ganska tydlig skillnad på eh, av det som Apple nu då introducerade och det som då ja, Google och eh, Microsoft framförallt då har introducerat. Det är att hur många gånger nämnde de inte genom presentationen att your data stays on the device. Mm. Eh, your data is locally processed. Eh, och och hur, mycket, att, hur mycket de trycker under på att de har hårdvaran, hårdvaran är Apple Silicon och det ligger i enheten och transformermodellen körs på enheten och det stays there. Och det, det var väldigt mycket sådana grejer. Och mm. Om du tittar på den här, vad var det, någon journaling app de hade som man kan tycka mm. att, ja, det kanske inte var världens häftigaste innovation kan man tycka, men de la de, de, de ändå en väldigt stor poäng på liksom, att du gick in i den här appen, den föreslog ju till dig, om jag förstod detta rätt nu då, vad du, vad du har varit med om. Så den kommer ju börja skriva någonting, möjligtvis, eller ge ett förslag på eh, hur du ska skriva din dagbok, eh, länka det här till relevant information och bilder och sånt som, som du har varit med om och så då. Och detta då var krypterat på devicen och ingenting lämnade och så. Och detta är väl en rätt stor skillnad mot eh, vad alla andra gör då. Eh, Sånt. Och, och också det att de inte använder AI eh, någon endaste gång. Jag undrar om inte det också är lite så här marketing-tänk. Alltså vad, vad kan du göra nu som ett företag för att stå ut i den här konkurrensen? Alltså alla företag skriker AI. Det är ju rätt så här... Det är, det är rätt coolt att gå ut där och bara inte nämna AI en enda gång. När alla sitter och förväntar sig det. Det är ju nästan så att det blir en snackis då. Mm. Eh, och är det några som kan göra det då är väl Apple. För de är så självsäkra på det de gör. Eh, och de har bra hårdvara. De, alltså, de använder maskininlärning och transformer. De två orden använder sig då. Det är ju exakt samma sak som Google och Microsoft också använder. Det är ju det är bara att de använder ett annat ord. Mm. Eh, så jag undrar om inte det här är nog en rätt smart marketing liksom, För att annars om de använder ordet AI och då skulle man ju lätt kunna tänka sig att det här är samma som Microsoft och Google gör då. Men nu, mm. nu flyttar de liksom fokuset då och då handlar det liksom om att kanske AI kanske inte är synonymt med privacy till exempel. Så, <laughs> så att det är... Mm. Ur, ur, det, ur den här synvinkeln då. Mm. Så ja, det kan ju vara det smartaste de gjorde. Mm. Och den här predictive writing som de visar nu, ja, det, vi får ju se hur den, hur den fungerar, men det är inte säkert att den kommer vara så där hemskt mycket sämre än ChatGPT 3.5 och Nej. den körs i telefonen. Mm. Absolut. Mm. Och de, de har ju bäddat för detta länge, så att det är ju inga nyheter egentligen. att... Uh... Eh, som, som vi har pratat om tidigare med, med att de har byggt in eh, de här bitarna i hårdvara redan från början. Eh, så vi, ja. Det blir eh, spännande att följa eh, den utvecklingen. Nu då, one more thing, Fredrik. Ja, Vision Pro. Ja, då ja. har vi sagt det. <laughs> ja, jag vill ha en sån. Jag vill ha en sån. Jag tänker att eh, jag tror att Anders, du, hade det gått att dra kreditkortet här nu så det kanske är risk att man hade gjort det. Men nu får man väl vänta till nästa år och det kommer väl vara som vanligt att den säljs i USA. Innan andra länder mm. kan man ju tänka sig. Så och den är vi... väldigt dyr också, så man ska ja. ha en bra anledning att köpa den. Där. Så, Va, men vad där är kan det du hitta vi pratar om då? Om man inte har tittat på det här eventet så det kan ju vara som så att någon har undergått vad Vision Pro är då. Kort och gott, och, och, och det här var väl hyfsat känt innan eventet, att det troligtvis skulle handla om någon form av VR-lösning, eh, AR-lösning augmented reality eller virtual reality, mm. eh, XR-lösning. Um, och eh, det presenterades ju mycket riktigt eh, något som Ja, ska man jämföra det så ska man kanske, det är väl många som har sagt skidglasögon, för det ser ut som, som ett par rejäla skidglasögon eh, som man tar på sig. Och det är ju ett VR-headset, men som har inbyggt kameror så att man, det är väl lite likt, eh, vad heter Metas, eh, tappar jag helt namnet här. Eh, Metas VR-lösning har ju också kameror, men de är kanske lite sämre kvalitet och det är mer så att man ska kunna orientera sig i rummet när man har de där glasögonen på så att man inte går mm. in i en vägg och sådär. Här verkar det som att det är lite högre kvalitet på kamerorna så att man eh, i de här linserna som man tittar i, i gogglesen så, så, så kan man få se omvärlden eller välja med ett litet reglage om man vill se mindre av omvärlden då så lite som att man mm. eh, kan, kan göra den transparenta. När du säger lite högre upplösning, Ja, men alltså ganska vi, mycket högre ja jag, jag tänker, jag, hade, jag köpte ju det här, ja du har ju ett sånt hemma också, men de här Metas första, ja, var Oculus det, Quest va? Oculus uh, Quest ja, ja tack. Två, mm, eller mm, är det så mm, att det är två små. modellen som kom? Ja, och det var väl lite banbrytande när detta kom. Det var ju det första Consumer VR-headsetet som faktiskt gick att använda, om man nu ska mm. vara, inte sitta med sladdar till en tjock, alltså du måste ha en, stationär dator med en rätt kraftfull GPU och så sitter du ändå fast framför skärmen liksom och du kan inte röra dig och eh, ja, Playstation 3 de... fanns ju också för, till Playstation 3 där. Eh, Just det. Eller Playstation 4 var det nog, förlåt, inte 3. Ja. Eh, men det var ju också så att du, då fick du koppla in det med sladd så i Playstation, ja. lite böcker Så det här där. Meta Quest 2 då, den är ju ändå det var ju en ganska stor grej när det kom, skulle jag vilja mm. säga. Det är väl kanske lite banbrytande då i VR-spacet. Det går ju faktiskt ändå att säga att den är ju rätt rolig och på sätt och vis lite användbar. Men den är ju rätt flink. Om man nu, det, går, det finns ju, du kan ju, det är ju en liten kamera på den framsidan också, så du kan se ja, något dimmigt. Det är de kamerorna jag menar som är lite sämre. Du, du ser ju svartvitt och ganska ja. lågupplöst. Liksom. Ja, och sen är det ju det här med hur... Du kan ju använda händerna i någon form också där för att styra interfacet, mm. men det är ju så dåligt. Alltså det är, om det, det är inte någon användarupplevelse som man vill vara med om, utan det Nej, blir bara... man vill ju gärna ha kontroller där som... knappar. Ja. Mm. Ja. Så att det, det är väl det de har på något sätt. De har lagt så mycket, och sen dessutom om man tittar på, man tänker så här, ja men vad trevligt man kan ha en egen hemmabio och köpa ett och, sånt här... VR-headset. Jag tycker den idén är rätt cool så att ja, men om jag vill titta på storbildsskärm så kan inte jag använda ett sånt där VR-headset då. Det går ju, men det blir skitdålig kvalitet. Det är ju som mm. att kolla på en eh, ja, 360P på YouTube liksom, eller sånt där. Eh, det blir jättedåligt. Här, om jag förstod det rätt, så ska det ju motsvara att kunna sitta vid en riktig 4K-skärm. Eh, eller, det, det är så pass hög upplösning så det ska inte spela någon roll liksom. Mm. Vilket är rätt häftigt. Nej, och jag har för mig, eh, om, om vi ska gå tillbaks några år, nu kan jag ha helt fel här Anders, men jag har för mig att din förra arbetsgivare var rätt tidiga med att skaffa en HoloLens när de kom. Mm, det är korrekt. Ja. Ja. du experimenterat någonting med? Jag, jag bara testade den någon gång. Sådär. Jo då, det har jag gjort. Ja. <laughs> den, är, den är ganska klankig, får man ju säga. Ja. Är, det är sekt, det är lite taskigt interface, det hänger sig. Det är svårt att få saker att placeras där de ska placeras. Mm. Så jag tänker, att det, här, det ställer ju ett väldigt krav på användarupplevelsen. Om det är någon som kan fixa det så är det väl Apple egentligen. Mm. Mm. Men det verkar de har byggt ett operativ enbart för det här. Så det får man väl tänka sig att de har tänkt igenom det lite grann. Mm. Och det mm. som är också, som man ska, jag tror att HoloLens hade det också, har ju den här att möjligheten att läsa av vad du tittar då, exakt vad du tittar i bilden hela tiden. Och jag tror det var Marcus Brown som hade ju fått testa den där och, och, och hans första instinkt var väl att den är galet exakt på, alltså, var du tittar någonstans. Mm. Alltså man kan i princip titta, du kan titta på en text och så kan du se en bokstav på ganska långt håll och så kan du titta på bokstaven och så kan du liksom bara nypa till. Det kan vara HoloLens klart. 2 kanske? Hololens nej, det, ja, 2, nej, han hade testat eh, den här ah, Application okay. Pro nu då. Ah, okay. eh, och han sa att just, eh, just den här eh, eye trackingen där är galet bra. Och eh, det talar ju ändå för, han, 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 vad jag minns, nu var det ett tag sedan jag tittade på den där, men vad jag minns så sa han ingenting om att det var stökigt använda, utan allting bara fungerade precis, alltså att mm. känslan var det liksom. Um, sen, sen kan man väl säga att det är väl en, jag tycker man, man hör debatten nu är ju lite, är, är, är VR, AR någonting vi vill ha överhuvudtaget eller är det där bara liksom en fluga likt, uh, vad ska vi jämföra med, 3D-bio kanske, finns det kvar? Mm. Ja, det gör det kanske. Ja, men det gör det. Vi, jag ja. kollade på den här avatarfilmen uh, med 3D nu faktiskt runt uh, efter jul eller vad det var för någonting. Ja, så det finns. Mm. Mm. Men det är lite klantigt, <laughs> det är även jag, jag kände det. Att jag, jag kände inte det här omedelbara begäret. det är klart en cool grej, men så gick jag och snackade lite med Fredrik här och han sa, men det är ju ditt kontor. Du ställer upp din skärm här och din skärm där och det har du med dig när du åker tåg eller när du jobbar hemifrån när du är på kontoret. Och det blir eh, likadant. Och mm. då blev det ju jättecoolt helt plötsligt. Mm. Om det nu är så att det funkar så att man kan ställa upp en skärm där och inte bara en webbläsare. Jag vet, det är ju ja. svårt att veta vad man kan göra med den här grejen än så länge. Ja, men det, alltså det, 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 ja precis. Men alltså, lyckas man få den här upplevelsen att bli... Alltså det är, det är så pass hög eh, upplösning på... Eh, bildskärmen i den och det är så pass hög upplösning på kamerorna och den är så mm. pass väl integrerad med liksom var den befinner sig och vad du tittar och sådär. Om alla de där grejerna är så bra, det är inget lagg, ingenting. då, alltså Jag tänker ju att det här är ju liksom lite, vi är ju på Star Trek. Alltså så att du kan gå in i det sånt där holo room liksom och du kan mm. leva, du kan gå in i en annan värld. För att om den här är så pass bra, då kommer det ju du kommer inte behöva städa ditt kontor längre i alla fall. Du, det, du kan ju bara välja att inte se de sakerna. som... Det, eh, nej, det är ju det som är häftigt. Och tittar man på det ur ett undervisningsperspektiv, jag, jag stod och pratade med en kollega här i Mosset som hade gjort någon tidigare artikel på just det här med AR i skolvärlden och så då. Typ att ja, men nu ska vi kunna se en, jag vet inte vad, en molekyl liksom framför dig och, och kunna visualisera den. Eh, men Tänk om du skulle ha en klass med uh, ungdomar eller så, och sen så är du en historialärare. Och sen sitter, så alla har en sån här enhet på sig då. Och sen så, ja idag så ska vi prata om medeltiden. Och sen, schvusch, så befinner vi oss i medeltiden. Vi är där, och vi sitter fortfarande i klassrummet. Du har liksom inte tappat, det. Du, är, du är fortfarande där i rummet. Du ser allting, men du har... Du, du kanske sitter liksom på en, ja, en taverna någonstans, eller i, det, vad, vad vet jag? Liksom. Eh, tänk vilka coola rollspel, om man är rollspelsfantast, om man sitter och spelar rollspel med sina polare och du kan sitta med sånt här. Du sitter där, du har den mänskliga interaktionen där, i rummet, du, liksom, men du har en orgument du sitter i en dungeon, liksom, i Dungeons and Dragons. Du har, alltså det, är, det är så många saker som jag tror är så fantastiskt spännande i, i uh, om, man, om man lyckas liksom integrera detta. Det, det är riktigt coolt tycker jag. Kontoret är kanske en av den mest så här, fantasilösa grejen, om man nu tänker Ech. efter, men mm. den är ju också väldigt häftig. Jag har ju en stor skärm här, den är ju 49 ja. tum, sån här widescreen. Jag tycker ibland mm. den är för stor. Mm. Uh, men den då det är min arbetsplats. Och ja. om jag kan ta med mig den här arbetsplatsen till vad jag vill, det, det är ju faktiskt en rätt bra grej. Det gör ju att jag som person kan vara ännu friare och, och komma åt allting. Mm, verkligen, och, och, digitala nomaden är här på riktigt. Ja, och vi är ju lite där, ja, men hur mycket, jag kan bara prata för mig själv, men hur mycket kommunikation, om man tar alla mina e-post, jag tror jag skriver hälften av mina e-post på iPhone, även om jag har en dator. För väldigt mycket, av mitt, om man säger så, kommunikation och e-postande. Jag skriver ganska snabbt på det här lilla och och så. Så att när man flyttar med de här verktygen till andra, att jag tror att det kan bli, det kan hända någonting annat i, äh, än vad man kanske tänker först då. Det kan inte... Mm. Ja, jag tycker det är spännande i alla fall. Mm. Ja, men mm. jag, jag är nog inne på samma spår. Um... Så här, jag, jag, jag började väl med VR, det var just Playstation 4 då och det här Playstation VR, om man testade det, jag minns inte hur många år sedan det är nu. Men det jag upplevde då som lite, alltså så här, jag skulle inte vilja sitta hemma en kväll och spela spel i ett Playstation VR, mer för att man blir så isolerad. Man låser in sig helt i spelet och man har ingen aning om vad som pågår runt omkring. Sig. Och jag kan tycka det är, det är lite läskigt. Jag vet, man var uppe på DreamHack så fick man testa, testa något, tog man på sig det här. Mm. Och sen så var man helt plötsligt inne i den där världen och så bara, samtidigt så står det 50 personer runt en i en ring och tittar mm. på liksom. Alltså så här, kon, alltså, just det här, diskrepansen mellan verkligheten. Du, du, och, du tyckte du vet du det tyckte jag var väldigt snyggt med Apple det var väldigt snyggt med hybridläget, man in och zoomar ut också. Exakt. Någon närmar sig som bryter igenom. Mm. Och Umhörsligt. att man kan, kan välja det där och man kan liksom vara var mm. både närvarande och inte. Och, och, och de, de har ju också då tänkt på inte bara ur den som använder headsetets eh, fall här, utan också utifrån då, eftersom den har en skärm på, på utsidan, så att man kan se hur, eh, hur användarens eh, ögon då, eller avatar, avatar kan man ja, för det blir en 3D-genererad avatar som då, presenteras på, på den här skärmen. Och, ja, det kan man väl se hur det där kommer att se ut. Och mm, väldigt framöver. intressant lösning. Ja, det är, det är ett spännande koncept. För man kan ju tänka sig att, att, att man går fram till någon på tåget och då ser man att den där sitter upptagen i i ett spel, mm. ja, nu är den närvarande sådär utan att ta sig det där headsetet. Och vi kan ju skratta åt det nu, jag, jag, jag kunde inte låta bli den här bilden har ju liksom ändå, den kommer upp om och om igen, det är från Wall-E där, där man ser de här människorna då sitter på det här rymdskeppet och, och, och sitter i sina stolar och bara har en skärm fram, precis framför ögonen och det Ja, de åker bara runt i de här stolarna, liksom att det, det, det visar ju ändå någon form av någon sorts dystopisk framtid. Mm. Kanske så. Och jag tycker det, det är lite kul, det var min fru som sa det, Hon, precis, jag vet inte om ni tänkte på det, men segmentet innan de visade de här VR-glasögonen så hade de ju då presenterat en funktion som varnar mm. om man har läst för nära sin skärm för länge. Va? eller något sånt där. Jag kommer inte ihåg exakt vad funktionen var. Ja. Och sen, det var skärmtid som skärmtidsbarnskyddsgrej. Ja, just det, för, för skärmtid och att, in, att du har suttit ja. för nära var det väl också. Jag tror den läste av ja, om man ja, satt ja, absolut, för nära exakt. skärmen. Ja, och, ja nu får du flytta bak och sådär. Ja, och sen... Här är byxorna. Japp, yep, precis. De ska du ha på dig hela dagen eh, om du kan koppla in dem till ström då. För det var två timmars batteritid ja. på den här annars. Um, men... Um, uh, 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 det var... Jag vet inte, det var ju vissa situationer. Det var ju ganska... Visst, det var väl häftigt det här, att man kunde återuppleva, man kunde spela in filmer med den här och så kan man återuppleva det i 3D då. För att den, ja, den spelar ju helt enkelt in med två kameror då. Så det ju ju. i det fallet samtidigt. Mm. Så jag vet inte, vad var det? Det var någon pappa som satt med det här på och barnen fyllde år eller vad det var. Så mm. <laughs> den här headsetet på, jag vet inte, det kändes. Ja, verkligen. Inte närvarande. Ja, det, var, det, det kändes nästan som det här när man filmar med iPad, liksom. uh -huh. det, det blir uh -huh. lite väl <laughs> så in your face. Uh -huh. Nu har vi ju vant oss vid att, att det alltid är en telefon som filmar i sig. Så att det, uh -huh. och, och jag minns ju hur det går, gick, om vi tittar på Fredrik här, du har, har dina AirPods i öronen, de här vita mm. eh, tandborstliknande eh, sakerna. Och mm. jag minns, alltså det var ju mycket snack när de kom, och de där kan man inte gå runt men det ser ju helt vansinnigt ut och visa. Nej men det gör ju alla nu. Ja. Och vi kommer ihåg blå, blåtandsheadset och så där som var på eh, förr i tiden. Eh, så det var ju väldigt få som vill, kunde gå runt och prata i de där och nu är det ju mer mm. eller mindre vardag. Eh, så eh, det kommer nog att eh, vi kommer nog vänja oss vid det här också. Och jag menar, det här är ju första versionen. Den är ganska stor och klumpig fortfarande, som sagt, som ett par rejäla skidglasögon kanske. Och... Eh, eh, Google har ju försökt med sina eh, Google Lens. Nej, ja, nu tappar tappade jag namnet. Ja, ja. Heter det Google Lens? Google Glasses. Ja. Google Glasses, tack. Ja. Mm. Som ja, var mycket, kanske. mycket mindre i formfaktorn och sådär. Men det, det slog ju liksom inte riktigt heller. Eh. Så frågan är, det kanske är rätt version att gå här, att man hittar den här hybriden som kommer och nu visar de inte så mycket spel i sig, men jag kan ju tänka mig att den kan vara väldigt bra för spel också, eh, när väl det var ju Unity, eh, var väl integrerat här och sådär. Så eh, ja, det är ju M2-CPUn eh, som var eh, i botten där. Och det var ju en annan grej som kom nu, som egentligen inte har med Vision Pro att göra nu, men nu kan ju eh, DirectX, vara det 12? Eh, fanns det någon port till... Apple vad det, är, metal kallas väl deras. Mm. Så nu, bara de senaste dagarna så kan du då köra emulerade, alltså sp spel på en, en Mac med väldigt, väldigt hög. Så det var ju någon som hade kört den här, vad heter det här, Cyberpunk nu i högsta mm. upplösning på en Macbook mm. Pro och sånt då. Ja. Eh, som inte tidigare har varit möjligt då, men nu, nu är det möjligt. Så att det händer ju mm. rätt mycket grejer, de rör sig kanske närmare mot, det är ju en, rätt, den är ju rätt kul, för jag menar när vi, när jag kom ihåg när jag köpte den här Mac, eh, den MacBooken jag har nu, när Apple Silicon kom då, vi, och det vi pratar om, vad är det, två år sedan, ungefär två, möjligtvis två och ett halvt, tre, mm, någonstans där. Eh, och hur stort det här skiftet faktiskt har varit, den tycker jag är ganska spännande, och nu är vi redan inne i det, det, mm. det är så naturligt nu, för nu är det ju Apple Silicon First liksom. Men, Innan app, alla Apple-datorer hade ju innan Intel-processorer. För long, long time ago så var det väl eh, någon, vad hette den? power PowerPC, power, power men det var en annan typ av mm. processor i dem då ja. Mm. Och sen har ju då, eh, det stora var ju när de väl införde Intel-processorer, då mm. blev ju de lite heta igen. Eh, Mac OS X kom och, och ena med andra. Då hade de ju en lång period av väldigt bra datorer och så då. Mm. Men det blev lite mer mainstream och, och så. Men nu har de ju gått till, till sitt silicon, eget Silicon då sin egen processor. Och de är ju så fantastiskt mycket bättre. Alltså om man jämför hands down då, nu, sitter, nu är det så att det låter som att vi står här och gör reklam för mackarna då, men tittar vi bara på om du kör någon typ av maskininlärning, om du ska hålla på med att träna modeller eller göra liksom tunga beräkningar. Så en Macbook Pro som har den här M1 eller M2-processorn, den är i klass med en GPU. Alltså en stor sån här fläktmonster som sitter i en stationär dator. Mm. Inte i klass med de bästa, absolut inte. Men det är med den, jag tror det är med den 1070 eller 2070 någonstans där. Om det nu är optimerat för eh, Silicon förstås då. Eh, men det är ändå rätt häftigt, Ut, och du, du hör inte fläktarna. Mm. De är tysta. Det går nästan inte att pressa en sån här dator och du kan höra ett litet, litet sus någonstans bara. Och det är coolt, och det handlar ju också om rätt mycket om användarupplevelse. Mm. Mm. Fläktar vill man inte höra. Jag, jag nämnde ju ReadyPlay One för att, förra mm. veckan tror jag, och kommer inte ihåg vad världen där hette, men Oasis är det ju som, som den här världen i Ready Player One kallas. Om ni inte har läst Ready Player One kan jag ju definitivt rekommendera det, men här är det ju en helt virtuell värld som, som man, man går in i och människorna är i stort sett i många fall lever i den, den här världen då, som ett stort spel egentligen. Du kan göra mm. det mesta i Oasis. Eh, och det är, tittar man på den här bilden då, så det är inte helt olikt eh, eh, hur det här Wish Pro ser ut. Då. Men, så, så vem vet, vi kanske är på väg dit, eh, så sagt det ligger. Eh, någonting mer att säga om den här Vision Pro då? Ja, du var inne på det med skola och så där. Det är ju en saftig prislapp. 35 000 dollar landar väl in, får man gissa, 49-90. Det är väl nog ja. Där någonstans med moms och allting då. Men um, jag tänker att allting är relativt här nu. Ja. Alltså, det är ju det är jättemycket pengar. Nu ska vi inte liksom framstå som att vi är några, alltså så bortskämda är vi inte och så privilegierade är vi inte kanske. Så att vi, vi kan säga att det inte är några pengar, för det är det. Men, Tänk tillbaka. Eh, tänk, eh, jag hade kollegor, kommer jag ihåg, när jag var i 23-24-årsåldern, som när man, ja, jag, man hade sitt första jobb och så, då, som hade sparat ihop och köpt en plasma-tv. Det var ju modernt då, kommer ni ihåg, på 2003-2004. Mm. Och jag vill nog minnas att eh, vi pratade om runt 50 000 kronor i dåtidens pengar. Nu mm. har det hänt lite grann med inflation och så, lönerna. Men minns min första månadslön. Det var under 20 000 kronor i månaden tror jag jag hade mm. mitt första jobb. Det är 19 000 och sånt här. där. Och, och det var så här, ja det var ju dyrt och så. Mm. Det var ju häftigt att kolla på fotboll på den liksom. 42 tum. Eh, alltså... Antalet det här, pixlar det var det, du på en modern telefon har på Nikon liksom. Ja. <laughs> så, så jag tror att även den här prislappen så kommer det vara bra många som... Alltså om det är en riktigt, riktigt bra upplevelse. Alltså säga att om den nu här är bättre än att du åker till, åk till vilken radiohandel som helst och sen så väljer du en premium-tv. Du kan ju hitta en tv för 50 000 kronor med liksom, ja, men om den där tvn är sämre än Vision Pro, alltså då, då är det ju, och du dessutom får ett inbyggt surround-system och allting och vad där, och du kan, då är det ju inte så dyrt. Alltså. Bug, buggen är ju, tvn kan ju många titta på samtidigt. Ja, du får ja. köpa någon stycken till familjen också. så ha en ja. liten skål med... Ja, men absolut. men, men, men det, är ju en, det finns väl en anledning till att det står pro i namnet också. Ja, kan man ja, tänka det, det här är väl någonting man vill få ut till, till företag eh, och, så där, och kunna börja se och att det bygger, byggs appar till den här. och, och, så där. och Sen mm. är det väl inte långt borta att tro att de redan har planer på någon form av SE-variant eller r variant som är, är lite lättare mm. och mindre. Mm. Och, och, och så där. Och, eh, ja, givetvis kommer ju de här att sjunka i pris också. Så blir det ju när, när efterfrågan mm. går upp. Men du var inne på skärmarna och det är ju rätt imponerande. Vad var Det Det var i princip då två 4K-skärmar som är inmosade i den här. Och pixeldensiteten var, vad var det 60 gånger, eller 60 pixlar på en normal retina pixel eller något sånt där. Det var ju helt vansinnigt. Var, var det inte 24 megapixel i den? Har jag fel nu? Nu måste jag faktiskt kolla upp det. Ja, det är en. möjligt. Vansinnigt. 24 megapixel, vad blir? ja. Det är... ja. Uh, I mean, det, jag, så här, får jag testa så uh, ställer jag upp uh, gladeligen för det, det hade varit jättehäftigt faktiskt att se. Och, och saken är ju den, det, ska man, det är säkert många som inte har testat VR överhuvudtaget och, och det är jättesvårt att kommunicera med bild hur det är att uppleva VR. Uh, uh, Tar man, alltså tar man en Oculus modern, eller en modell nyare och tar på sig och spela Beat Saber eller något liksom spel, alltså det är rätt häftigt om man aldrig har gjort det. För man, man, man kommer verkligen in i det, man är mm. omsluten av spelet på ett sätt som är, är, är svårt att förstå om man aldrig har testat. För det, mm. det, är, det är verkligen, är häftigt, jag, jag, jag minns det första, det var något spel, det var ett demo, det här var nog Playstation. Det var ett demo, man skulle stå i ett rum och så kom det fram någon elaking mot en och sådär. Och jag minns att det var så konstigt för den här spelaren som var modellerad antagligen efter Den var kanske 1,70-1,80 något sånt där och jag är två meter lång. Så det enda jag kunde tänka på var att det kändes som att att jag hade liksom sjunkit igenom golvet. För att de där, alltså, jag stod 20 centimeter lägre i, mm. inne i miljön än vad jag är van vid. Och det, det var konstigt. Sen kom mm. det som att man kunde justera efter sin, sin längd och sådär så då fick man bort det. Men det, det visar ändå på, på den här i, i, känslan av att man verkligen är på plats. Liksom. Mm, och det, det finns ett rätt, rätt kul, jag tror det går, det, jag kommer inte ihåg vad den heter, det kanske heter plank eller någonting sånt, men det är ett spel det går att ladda hem till den här Oculus då. Du, och då lägger ut en planka på marken eller någonting, alltså på, i ditt rum. En fysisk planka. fysisk på så, för ja. du ska känna ja. den här med fötterna då. Och sen ja. så ser du till att aligna den här då med liksom spelet då, så att du, det, så du får ställa den så att den, den hamnar på samma ställe. Och sen går du, balanserar du på den här plankan, men ja, i VR-headsetet ser du inte, då har du liksom 100 meter stup under dig liksom eller så. Och den, alltså hjärnan är rätt lurad i den ja. meningen, alltså det är på riktigt rätt läskigt liksom, för att man tror att man ska falla och dö liksom. Där, mm. eh, så det, det är de, jag vet min yngsta dotter, hon vågade ju inte göra den. Alltså på, mm. det spelar ingen roll att det inte var på riktigt liksom, hon vågade Nej. inte göra den liksom. Nej. Sådär. Nej. Ja. Nej, okay. Jag förstår, jag har spelat något spel där det kom spindlar som kom krypandes mot en och skulle hoppa på. Mm. Alltså, man låg ju liksom i fosterställning på golvet. 23 miljoner pixlar. Jag har ni svaret. Mm. Tack. Så 23 megapixel då. Ja. Mm. Så det är ju mm. ganska många. Men, Men, äh, man äh, mm. Nej, vad per ögon. Tillsammans Nej, together they have 23 megapixell. Ja, alltså så får man ju räkna som alltså vanlig skärm är ju också. Jag menar du tar ju in en vanlig skärm genom två ögon också så att det ja, ja hur man nu räknade där. Det blir ja. Nej, då borde det ja. Ja. Cirka 11-12 <laughs> miljoner pixlar, hur de nu har mm. avrundat det där. Men det är ju ändå ganska många, så kan man väl säga. Frågan är ju då, om det är, jag tänker nu med den här Retina-grejen, alltså att det finns ju ingen anledning att trycka in mer pixlar än vad våra ögon kan uppfatta. Sådär. Vi skulle ju kunna göra ännu, det är ju, det är ju likadant, ta det här med vanlig, vanliga tv-apparater. Faktum är att sitter du på en, en liten bit ifrån tvn så ser du inte skillnad om det är 1080 eller 4K. Eh, eller ja, det kanske man kan, mm. men det är ändå så här att... Ja, det, det där det, är ju det, omdebatterat kan jag säga dig. Det det det, vi kanske inte ska mm. gå in i den där. <laughs> men, men det är ändå så att du har ju ändå en begränsning för vad du ens kan se. Ah, ja. mm. och, det, och vi kan ju lika gärna röra oss mot det här med streaming och komprimerad musik och så. Kommer mm. ni ihåg på den tiden? När, alltså när Spotify och MP3 och liksom allt det där och nej det ska vara, det ska vara CD-skiva för att du vet då är den okomprimerad och ja, uh, sådär. Um, och jag, jag kommer ihåg, jag tror det finns, möjligtvis är den nedstängd, men jag gjorde faktiskt ett, ett blogginlägg någon gång där jag liksom ändå gjorde sådana här ABX-tester, det var många, många år sedan. Och testade hur, hur långt ner kunde jag höra? För det här är också otroligt individuellt. Jag har full mm. förståelse för att någon som är musikintresserad och studiemusiker har en annan uppfattning än detta än jag. Men om jag minns rätt, så alltså ner till 96, kilo, eh, vad var det, 96 kilobit per sekund då med om det var MP3 eller någonting. Mm. För mig var det helt omöjligt att liksom mm. hitta. Jag kommer ihåg, jag kommer inte, det, var inte MP3, det var nog MP3, det var Jo, men egentligen. detta var nog Apples egna, det heter en eh, AC va? Den är ganska bra. Mm. Så den, den eh, är mycket bättre än MP3 då. Mm. Men det säger ändå rätt mycket där att det, är, det spelar liksom ingen roll, eh, vissa grejer. Det går att komprimera bort saker eftersom vi som människor är ganska duktiga på att filtrera information som kommer till oss ändå. Så det, mm. det vet man väl när man pratar med, med någon ibland. Man kanske inte hör allting den personen säger, för man filtrerar bort. Mm. Eller det gör aldrig vi och, kanske. Och, och det, har jag märkt att du gör det. <laughs> du har det! <laughs> men, och det har alltså, eye trackingen har ju en funktion där också, i, i de här. För att när du tittar på en stor skärm, en bred skärm som vi har framför oss just nu, då, då renderas ju den här hela skärmen hela tiden om 100% för att Skärmen i sig vet ju inte vad vi tittar på, så den måste ju visa om, eller uppdatera alla pixlar hela tiden. Men här i, i och med att du har den här exakta trackingen på ögonen så kan den ju också hantera det här lite mer så som äh, vårt seende fungerar, det vill säga att vi har ett skarpt seende en, en viss bit, då kan man se till att ha en hög uppdateringsfrekvens på, på det som användaren tittar på just nu, medan allt annat i periferin kan ha en väldigt låg uppdateringsfrekvens. I teorin skulle man väl också kunna, för jag tror inte vi ser färger ute i, i det var seendet, va? utan det är väl ofta... Eh, ja, nu kan jag inte om det är tapparna eller stavarna, det här, nu får jag en mm. optiker på mig då istället. Men, men, men det, det är ju utspritt, så att vi, vi har ju sämre färgseende ute. Mm. Eh, såklart. Och det är ju samma sak, det kan man ju leka med här då, att eh, se till att för det gäller ju att spara energi. Och, och, mm. och, och spara energi handlar ju om att inte räkna om en massa pixlar som inte behöver räknas om helt enkelt. Så det, det verkar som de har tänkt på de bitarna ganska bra här i det här också. Men det är ju, det vill jag, jag gissar, liksom, om man tänker på teknik, om vi tänker koppla detta till AI, vad, vad är det jag tänker med just ChatGPT och någonting vi har sett, är ju att det går inte att liksom förstå den här tekniken när någon berättar för dig. Eh, och vi var ju inne på det, mycket kring vet jag berättade det i förra poddavsnittet är också, att det går, inte, det går inte att förstå om du inte upplever. Eh, och detta kommer ju vara en teknik då som vi har redan konstaterat att den kommer vara rätt dyr. Det kommer vara någonting som inte alla kommer ha tillgång till eh, förrän långt senare. Eh, eller ja, längre fram i tiden då. Eh, så det är, det är väl svårt att säga för mycket annat än att det låter häftigt. Man får använda lite fantasi här nu. Ja, det kommer väl någon nyhet nu om att Apple i, återigen jagar eh, App Store-yta eh, i Stockholm. Va? De har ju misslyckats eh, om och om igen att, att mm. få till någon butik. Mm. Men eh, nu är de på gång igen. Och här kan man ju verkligen se vitsen med att ha fysiska butiker. För det krävs ju faktiskt att ja. användarna kommer innanför tröskeln, får testa produkten för att överhuvudtaget mm. kanske se storheten. Mm. Mm. Men det är, ja. Nu har vi pratat Apple och Vision Pro. Ja, men vi kommer väl att fortsätta bevaka det här. Det, ja. det, jag har en känsla av att, att, att du, Fredrik, kommer vara snabb på köpknappen på ett eller annat sätt när det väl bär Vi får se, jag har ju, jag, man ska alltid övertyga andra människor i sin närhet också. Eh, mm. Inklusive eh, andra som ska betala för saker. Så att, eh, mm. Mm. Men det är helt rätt att jag tror faktiskt så här att inom, inom våran arbetsplats här på universitetet så jag tror vi kan hitta rätt många ställen där vi, vi skulle kunna alltså få en praktisk liksom nytta och vi eh, hittar på mm. saker. Eh, och det, det är klart. Sen, sen får man ju se om det här är, är den här typen av produkt som som det går att ha en av och så delar man på den. Eller det, känslan är väl att det kanske är först när man har en egen och andra har egna, lite som en telefon som man börjar mm. se nyttan. Ja, men det var ju likadant när iPaden kom. Jag kommer ihåg att det var ju, det har ju aldrig blivit något multi-user eh, mode för den här Nej. iPaden. Och det den egentligen, det, det borde de kunna ha gjort. Ja, mm. Det måste bara vara marknadstekniska eh, skäl, det finns ju inget. Tekniskt själv. speciellt nu jag menar, med, med Face ID och sådär så är det ju väldigt lätt. Du skulle ju bara behöva titta mm. på iPaden och sen är den inloggad som dig. Mm. Alltså. Och samma sak med, med det här headsetet, du tar på det och då har du dina mm. inställningar där. För det var väl motoriserade linser också, va? tyckte jag det såg ut som. Så att eh, det borde ju verkligen kunna ställa in sig efter användande. Mm. Ja, nu har vi nog pratat nog med Apple för idag. Ja, men det, en, en, en sista grej då, det var ju den här, vi har ju tittat på lite Nvidia-demon och vi har tittat på, på Unreal-demon och sådär, där man har skannat in avatarer och sen har det genererats en avatar och sådär. Återigen, här visar ju Apple egentligen, de, utan att nämna AI eller säga någonting, så var det ju egentligen det som eh, driver det här också, då, att man får sin digitala avatar. Och ja, det, det kan ju vara en liten spännande i den här kontexten med, för att eh, de visade väl också Facetime, eller olika typer egentligen av e-mötestjänster med hjälp av det här headsetet. Och eh, det här har ju varit inne på lite tidigare, att med AI så skulle ju inte egentligen vår faktiska bild behöver skickas utan bara en representation av vad, hur vi ser ut och vad vi tittar på. och så där. och Det är ju egentligen det steget Apple tar här. För när du sitter och har de här glasögonen på dig, ja, då kan du inte ha någon kamera på dig för då ser man den inte. Uh, och då får man en 3D-avatar av sig själv och den här 3D-avataren som med hjälp av kamerorna i, i headsetet läser av om, om du ler eller om du vad du gör för ansiktsuttryck och så förmedlas det via avtagen. Så det här är ju egentligen ett första steg mot det. Sen, sen hur, hur bra, hur uncanny, uncanny det här kommer att vara, liksom. kommer det att kännas naturligt eller inte? Det får vi väl se, men, men på sikt så har det väl potentialen att kunna bli bra i alla fall. Mm. Ja, eh, jag blev tipsad. Jag tänkte att det kan vara kul att visa. Eh, det var ju eh, tips i vår Discord-kanal. Vi har ju tittat lite på AutoGPT tidigare. Och det har ju traditionellt varit ganska så här svåra interface, om man nu ska säga så. Du startar upp och, en, en textinterface och man ska, ja, man kommer ingenstans utan att lägga lite tid på det. Och det tar lite tid och så. AutoGPT uh, nu... var den här agenten du körde var i konsolen som... Som där du gav den ett uppdrag och sen så försökte den lösa uppdraget genom att surfa ja. och starta nya agenter och sådär. Mm. Så, och det, det var nu, jag har verkligen inte hunnit testa så mycket, eh, väldigt, väldigt kort då, men det kom ett nytt verktyg då, bara för att visa lite på utvecklingen inom detta området då, som heter Super AGI. Det är väldigt många roliga namn på de här projekten då. Eh, så, men eh, då, då är det ju egentligen, eh, den är väldigt enkel skulle jag vilja säga att uh, sätta upp själv på sin egen dator. Uh, och i, i korta ordalag då så, uh, ja om jag ska, om någon vill göra detta så är det bara att följa instruktionerna i, uh, i den här uh, GitHub repository. Uh, men väldigt enkelt om du har docker på datorn så kommer det vara stort sett ett kommando. Uh, en, en rad i din terminal och det står hur du ska göra det. Docker. Äh, compose app, äh, slä, äh, streck, streck build. Och efter du har ändrat din environment-fil, där ligger en fil du ska lägga in din nyckel i egentligen då, din API-nyckel. Så du måste ha en API-nyckel. Men när du har gjort det, <coughs> då, öppnas ett då kan du komma in i ett webb-interface. Så då har du ditt grafiska interface till, äh, till den här typen av app då. Och det här är ju verkligen så här alfa, det är väl inte ens beta. Vi kan väl se att det här är ju ändå rätt coolt så. För att nu kan du klicka liksom, på ett ställe och göra en ny agent. Du kan namnge den här agenten. Eh, eh, ja, Research agent här nu då. Eh, och sen så kan vi ge den lite mål. Eh, Och ja, eh, vi se, jag får förstora mitt fönster. Här. Så jag ser jag ska kan ska. förstora upp den här lite kanske. så här mm. är vi. Ja, precis. Ja, just det. Namnet då, Research Agent, description, Latest Dev in AI och Goals är att ja. Create Notes eh. for Podcast. Eh. Know all about AI. Eh. Lite där. Nu kanske inte det är några bra mål, jag, jag tänker så. Sen kan vi välja mm. något. Vi kan ta GPT-4. Eh, men nu har jag inte konfigurerat upp den här till fullo. För jag eh, gjorde detta ganska snabbt innan podcastavsnittet här nu. Så att, eh, men eh, det man kan göra här nu är att man kan då lägga till olika verktyg på ett betydligt mer enklare sätt. I alla de här grejerna har egentligen funnits innan i de andra verktygen, men nu har vi ett grafiskt interface. Och då kan jag välja att jag vill ha en Google Search, den ska kunna söka på internet. Den ska kunna läsa, den ska kunna skriva filer. Jag kan ju också välja här, ja, men den ska kunna kanske ta bort filer mm. också. Då kan jag välja det. Append file, eh, list file och så vidare. Eh, jag kan välja till här då. Det här är ju då... Get a Jira Kan Jira man säga också. som plugins då. Get gira mm. projects, edit gira issue, create Jira issue, search Jira issue. Och gira då är ju ett projektverktyg då. Så att då kan man ju direkt se att ah, men nu går det ju alltså att skapa agenter då som mm. kanske jobbar mot eh, sina projektverktyg då. Human då, om man vill ha human input. Sen har du då Send e-mail with attachment, Send e-mail, Read e-mail. Det är ganska trevliga grejer då, för att det mm. finns ett Google-plugin här, då, eh, i den här, ett Gmail, mail Det kommer i alla fall på roadmappen såg jag, och just nu är det väl bara pop 3 eller något sånt där. Men nu kan du skapa en agent som faktiskt läser en e-post, svarar på e-posten och har ett mål. <laughs> eh, Dali Image Generation, Coding Tool, Thinking Tool. Och vad de här är för någonting vet jag inte riktigt. Eh, och sen har jag lite advanced options och så vidare. Och jag kan lägga in eh, max iterations, time between steps och, och så vidare. Permission type. Det var tydligen bara god mode jag kunde använda där. Mm. Det känns ju alltid lika säkert. Eh, i, I detta fallet nu då så eh, slänger man upp sin agent. Och den här har jag ju ett verktyg nu. Nu kan jag ju slänga upp det här på en, på en egen server, på en egen hemsida. Mm. In med min nyckel bara. Och sen skulle jag kunna sätta lite små agenter som rullar med ett väldigt, väldigt enkelt sätt och bara låta dem köra. Och jag kan ganska enkelt gå in här nu och pausa den här och eh, jag kan se inputs, outputs då som den börjar skriva textfiler och sånt då. Och så kommer den vara enkelt att få, få in informationen, men jag skulle vilja droppa in ett dokument i detta fallet och jag ber den att kanske strukturera om eh, whatever och sånt då. Eh, så, nu har den googlat lite här och den får upp lite. Ja, mm. den tänker här och den googlar lite. Nu ser man ju här att det står two hours ago här nu, så att uppenbarligen så är den ju antagligen inställd då på fel tidszon i och med att körde här mm. i en docker container då. Mm. <laughs> Men då kan man ju i alla fall tipsa om det. Jag tänker att om man är lite intresserad av de här typerna av verktygen och sånt så, så är det nu då kanske enklare än det har varit någon gång innan, att faktiskt testa de här. Mm. Eh, och det ni behöver är då en API-nyckel. Eh, och hur man kommer åt en sådan, det är ju när ni går in då på platform.openai.com eh, och skapar ett konto där. Så alltså inte chatt-GPT-kontot, utan ni behöver alltså logga in på OpenAI, deras plattform mm. där. Eh, och, och precis, så det betalar man ju per, så att man kanske ska varna då för att kör man med en GPT-4 och skulle sätta igång en agent som jag gjorde nu så kan det ju bli ganska dyrt. Eh, men det, det får man hålla koll på. Kör man med GPT-3 så blir det inte så farligt. Och nu börjar den jobba här då. Så eh, vi kan väl pausa den här nu. Eh, och eh, det var väl den biten. Jag tänkte jag kan visa ett annat verktyg också som jag tyckte var kul att berätta om. Eh, i, och det är också en sån grej som bara kom precis häromdagen. Jag har egentligen inte jobbat så mycket med den. Men den verkar väldigt lovande. Eh, det är också ett open source-verktyg som heter OpenChat eh, Återigen, eh, skulle jag säga att det är förhållandevis lätt. Eh, så lyssnar man på detta och tänker att det här skulle jag vilja testa, så... Återigen, då, ta lite hjälp av ChatGPT och så, då, mm. men i stora drag är det att du behöver ha Docker installerat på din dator. Och det är ett program då som du kan köra containeriserade applikationer, men du får en hel miljö liksom med ett kommando. Och man laddar hem den här github repositoryt Och man behöver inte använda GitClone och sånt, utan det går faktiskt att ladda hem det här från GitHub i en ZIP-fil, packa upp den här ZIP-filen på din dator och liksom gå in i terminalen. Så det var inte rädda för att testa detta, det är vad jag menar då. Men vad är det här då? Jo, det här är en chatt, ett sätt att bygga den här chatbotten som eh, man kan se på många hemsidor. Eh, och om man tycker här nu så kan man sätta upp en chatbot. Nu kör man det här på sin egen dator, återigen. Man behöver ha den här API-nyckeln. Den är central, för den lägger man in själv. Och den lägger man in i en konfigurationsfil då till den här när man lägger, sätter upp projektet i en sån här environment -fil. Och bara och för att vara tydlig där Fredrik då, så kan vi säga att i och med att så fort det är en API-nyckel involverad, då är det ju som så att trots att du installerar själva verktyget lokalt, så modellen och så är ju fortfarande GPT-4, GPT-3.5 som körs på Asures server. Så alltså det, det är inte som så att du, du liksom kör det här lokalt på din dator, utan var samma på att datan fortfarande då skickas till Microsoft eller ja. OpenAI. Därför att och I detta fallet så behöver man också en, en nyckel till Pinecone som är en databastjänst. Då för sån här. Men det är återigen gratis, så man kopierar bara den där nyckeln. Då. Det är ganska bra beskrivet. Men det, det häftiga här är att nu har det egentligen var, det har aldrig varit enklare nu att för någon som i sin organisation vill bygga ett, kanske en, en liten bot som kan svara på frågor. Som en, en sån här liten hej och välkommen som ploppar upp i hörnet. då. Då kan man trycka på den här webbsite och sen så klipper man in sin URL till den här webbsidan. Det, det här programmet kommer att göra nu då, det är att den kommer hämta all information som den hittar på den här hemsidan. Den kommer skapa så kallade embeddings för det och lagra det i en databas. Och sen så kommer du ha ett chat-interface där du kan prata med den här datan då. Det går att göra samma sak med pdf-filer så att du kan ha en mapp på din dator med massa pdf-filer. Till exempel då, om man nu skulle ha väldigt mycket dokumentation om vad vet jag juridik, eller skattefrågor eller you name it, så skulle man kunna skapa sin egen kunskapsbott på detta. Då. Den har också en codebase, då, så det går alltså att slänga in ett ganska stort, eller ja, egentligen finns det inga gränser här nu annat än minnet i databasen då, en stor kodbas och sen prata med den här kodbasen då. Det kommer ju, återigen, det här är väl alfabeta, mycket utveckling, det sker snabbt. Eh, men eh, det som jag kan tycka är lite värt att nämna, för jag vet att det tar en liten tid att göra det här så jag kommer inte visa det live, men om jag bara tittar på en, en chatbot här, nu ser jag den står still crawling här nu, Vi lyckades, jag lyckades aldrig crawla Aftonbladet eller något <fört> det någonting jag försökte med innan. Men, det, det som är lite coolt här är att det går att om du är en webbutvecklare här sen så kan du egentligen bara embedda den här med en, en, två, tre, fyra, fem, sex, sju rader kod som du copy in i ditt projekt. Eh, och för att få den här lilla botten då. Eh, så det kan väl vara ett litet tips då till, till de som lyssnar och vill börja leka och testa med de här verktygen. För det återigen, det, har ju inte, det är ju tillgängligt att göra. Och just att använda den här, att just, det är väl alltid det som jag tycker man läser. Jag, tycker, jag blir förvånad nästan varje dag man går in i de här Facebook-grupperna och sånt. Då. What's the fuss? Vad, vad är det för grej med den här ChatGPT? Det var någon som skrev det i någon sån här Facebook-grupp. Jag tror ja. säkert du har sett det också, Anders. Så för den kan ju ändå inte svara på några frågor om, du vet så här, vad är det för mening med den då? Mm. Uh, men det är ju då, det, det är den här typen av verktyg då när du faktiskt kan koppla den här... Uh, intelligensen då till relevant data, då är det ju över det steget också. Då kan den ju det. Och du är ju, jag vill verkligen trycka på det, det har ju aldrig någonsin varit mer tillgängligt att använda väldigt avancerade verktyg, för vi får nog ändå, alltså skulle någon satt upp det här för för bara något år sedan, så ja men det kräver ändå ganska mycket, du behöver läsa på och så vidare. Men nu har mm. man ju precis som du säger, ChatGPT till hjälp, så ta hjälp av den och helt plötsligt kommer du inse att shit, det där är kanske inte så mycket magi, jag kan göra detta själv och sen har ni satt upp er första sajt och sen tar ni det därifrån och så driftsätter ni den där och så, ja, alltså ni kan få hjälp hela vägen. Se på Micke Kring, han, han sa ju det, han hade ju inte han har väl kodat en hel del i sina dagar ändå, även om han inte kallade sig programmerare eller utvecklare. Men, men han hade ju aldrig släppt en iPhone-app, liksom, eller en iOS-app. Ja, det hjälpte ju ChatGrip honom mm. på den resan. liksom Det går. Med det ska vi hålla oss under timmen idag. Jag känner att vi är alla lite så här solstinga här efter... Eh, att bättre ut i solen, mm, kan kanske lite för mycket. Nej, det har vi nog inte egentligen, men eh, vi sitter mm. ju inne framför datorerna allihopa, misstänker jag, mm. mesta delen av tiden. I alla fall. Ja, jag sa att Perplexity har i alla fall släppt sin Pro-version. Ja. Det kom, dök upp här nu när jag gick in på den. Det har, mm. jag, vet, jag sa ju det någon gång innan där, att det är väl bara en tidsfråga innan de måste ta betalt för detta mm. nu, och det gör mm. de nu då. Återigen, gratisversionerna är fortfarande samma, så det är bara att... Om du köper Pro så har du många fler eh, möjligheter. Alltså kan mm. du fråga mycket mer. Eh, för nu har du ett visst antal sådana här GPT-4-responses per dag då. Mm. Bra, vad säger ni? Ska vi ta, det här är ju inte, vi tar inte sommaruppehåll riktigt ännu. Vi, vi fortsätter väl någon vecka till i alla fall mm. här innan, innan sommaruppehåll och så. Mm. Men fram till dess, det börjar verkligen rulla på i Discorden, AI-utbildning, så in i länken som finns här under och bidra. Och det är mycket intressanta diskussioner. Jag hinner inte riktigt med ibland där nu, inser jag. Innan så kunde jag läsa allt och, och kunde till och med hinna läsa igenom det mesta som tipsades om. Men nu börjar det bli svårt på riktigt för det, det, det kommer en hel del. Men det är väldigt, väldigt bra tips och hög kvalitet där. Så att, det kan jag verkligen tipsa om. Vi kan ju också tipsa lite grann om den 21 juni, mm. Johan. Jag tror vi har nämnt någonting om det innan också, men vi kommer ju göra lite AI-tema den dagen. Eh, och det är så att vi har en, en ganska stor eh, sommarkurs i tillämpad IUT som går på Linnéuniversitetet. Vi har kört den i några år. Vi har en, gjort en, en rolig grej som nu har blivit en tradition, och vi tycker fortfarande den är rolig, men det är att vi kör en 12 timmars livestream på YouTube där vi hittar på massvis med grejer. Och eh, under den här dagen i år då så har vi tänkt en grej som vi kommer att göra, det är att vi kommer att ha en föreläsning om AI och ChatGPT på kvällen. Och jag skrev att det är Fredrik och Johan som håller den, så vi får se om det är båda vi eller om det blir, mm. vi får se hur vi kommer överens där. Men vi kommer att köra en, en föreläsning, du, Anders kanske vill vara med också. Jag har men det blir Nej. den 21 och det blir på kvällen och då blir det ju en liveföreläsning på en pub fast livestreamad då på YouTube. Mm. Eh, vi kommer också ha, och det kan jag outa nu för nu är allting klart då, men vi kommer också ha våran rektor med under dagen då, så Peter Aronsson som är rektor på Linnéuniversitetet kommer joina in och på temat då kommer det vara ett samtal just om AI. I, du försvann i, Fredrik för mig där, men eh, vad han skulle säga var att det kommer ja. att bli ett samtal kopplat till AI och nu är Fredrik tillbaka. Så nu är det. jag är tillbaka kanske, vad vet jag? Mm. Ja. Men det kommer bli ett samtal med AI då och universitetsvärlden med vår rektor där också. Sådär. Nej, men eh, Kul, eh, dyk in eh, och titta gärna på den där eller följ delar av livestreamen. Det är mycket intressant som händer. Det är ju på samma YouTube-kanal som vi sänder det här, men jag kommer också länka den här under för er som, som tittar på podden. Eh, där har vi den och eh, eh, varför inte dyka upp på på, på den här, vi, vi har inte annonserat vilken pub det blir ännu. Det är fortfarande lite att, att vi jobbar på det. Men, men man kan ju givetvis dyka upp där också och, och, och ta en öl och, och titta på AI-föreläsning. Det går ju bra det med. Men då är det Kalmar på plats i så fall. Men Kalmar är en fin sommarstad, så har ni inte varit här så varför inte ta ett besök? Med det så tänkte jag ut i det vackra vädret i alla fall. Jag vet inte vad ni kommer att göra av er kväll, men eh, så kommer det vara för mig i alla fall. Eh, med det så får vi tacka alla som har lyssnat och eh, ha en fantastiskt underbar vecka och helg. Så hörs vi framöver. Hej på er. Tack. Hej.